Jag fick ett önskemål på en video som jag tänkte att jag skulle göra. Jag har funderat på det här ett tag nu. För att jag har sett ganska många videos på BookTube nu där man pratar om liksom hur man annoterar sina böcker. Och liksom men vad man markerar, hur man gör det, vilka metoder man använder och så. Jag fick ett önskemål på att göra en sån video. Och det har tagit mig ett tag att fundera över hur jag gör och hur jag tänker kring det. Men nu har jag gjort det och kommit fram till att det finns tre olika sätt som jag egentligen använder mig av när jag skriver i mina böcker, som jag pratat om förut att jag faktiskt gör, och markerar upp saker och så. Så jag tänkte att jag skulle prata om det idag. Först och främst så vill jag säga att jag skriver i minoriteten av mina böcker. Om jag läser, för jag läser väldigt, väldigt mycket engelsk fantasy. Och då är det väldigt sällan jag skriver saker i böckerna. Det är väldigt sällan jag markerar saker. Och jag vet inte riktigt varför. Oftast så har jag ett problem att markera saker första gången jag läser en bok. För då vill jag bara ta in historien och ta åt mig vad den har att erbjuda liksom. Och när det kommer till citatmarkeringar och så tycker jag att det är svårt första gången man läser en bok, för att många citat blir inte så speciella förrän du har hela kontexten. Om ni förstår hur jag tänker. Så att ofta när jag läser en bok första gången så markerar jag ingenting, jag skriver ingenting eller någonting sånt. I alla fall inte när det kommer till liksom skönlitteratur och mycket fantasy. Och anledningen då till att jag inte har skrivit i majoriteten av mina böcker är för att majoriteten av mina böcker har jag bara läst en gång. Och då blir det inte att jag tar mig tiden att sätta mig ner. Sen finns det såklart undantag där jag faktiskt markerar första gången jag läser dem. Några sådana exempel kommer komma här och några exempel kommer inte komma. Men ja, ni fattar. Jag kan också tillägga att det jag faktiskt aldrig gör när jag skriver i mina böcker, annoterar och markerar upp saker, är att jag faktiskt aldrig gör det för att jag vill kunna gå tillbaka och liksom reflektera över det. Se att jag har läst en bok för typ skolan som vi ska skriva en uppsats på eller som ska analyseras eller så. Då markerar jag inte upp saker. Och gör jag det då sätter jag dit en sån här liten post-it. Och sen när jag har skrivit den analysen eller så, då tar jag bort dem. För att de markeringar där jag skriver i mina böcker, det är sånt som jag vill ha kvar längre. Och för ett mer själsligt, vill jag säga. Men det kändes så himla pretentiöst. Nej, men för ett djupare syfte än att jag vill analysera vad boken handlar om. För att jag tycker att läsning idag är lite för mycket. Vad fick du ut av den här och vad gav den för budskap och vad ville författaren säga, och inte bara så här, vi läser för att det är kul. Speciellt i skolan. Så att jag försöker att inte markera så mycket i mina böcker i det syftet att så här, oj, det här var en intressant samhällssyn, utan mer det här gav mig någonting. Om ni förstår vad jag menar. Nu ska jag sluta rambla om det och så ska jag visa några exempel. Det första som jag gör, det första metoden jag använder, men det första jag gör, ett av sätten som jag gör när jag markerar saker och så, det är att jag helt enkelt bara markerar citat. Jag har ganska många exempel på det i min bokhylla, men jag ska bara visa två. Och då har vi The Book Thief av Marcus Zusak, där ni ser att jag har helt enkelt använt mig av såna här små lappar, jag hoppas att det syns i kameran, men såna här små liksom post-its som jag sätter ut för att markera citat som jag tycker om. Samma då, ett annat exempel, The Fault in Our Stars av John Green, har jag också satt ut såna här små lappar. Och i båda de här fallen så gjorde jag inte det första gången jag läste de här böckerna, utan jag gjorde det när jag läste dem 2018, vilket var typ tredje eller fjärde gången eller något sånt. För att som sagt, jag tycker att när det kommer till citat så krävs det lite kontext ibland för att citatet verkligen ska kännas på riktigt. Men jag kan visa några exempel hur jag liksom gör då när jag sätter ut dem. För ibland då så får du faktiskt inte plats en sån här liten post-it precis vid citatet. Hittar jag inget bra exempel på det som jag försökte visa. Jo, här till exempel.
där jag ville markera det här. För att jag tyckte det var fint. Då gör jag en liten stjärna bredvid, i det här fallet för att det var ett helt stycke. Så jag gör en liten stjärna bredvid, så sätter jag en post-it och så gör jag en stjärna på den. För att liksom visa att den här hör till stjärnan på sidan. Är det inte ett helt stycke så där, då jag ska visa det också. Stryker jag också under liksom. Vad det är jag vill markera, gör en liten stjärna, gör en stjärna på post-it-lappen så att man ska veta att de hör ihop. Och det är det enda som jag har gjort i den här boken. Strukit under, markerat liksom citat och markerat vilka citat jag menar. Så det har jag gjort i den. Och samma sak då med The Fault in Our Stars. Där har jag också bara markerat citat. Första citatet jag fick upp är seriöst ett av mina favoritcitat i hela världen. Men jag tänker inte läsa det för er, för att det spoilar så mycket av den här boken. Men det definierar mig lite. Ja, men alltså det är exakt samma. Det här är för övrigt också ett av mina favoritcitat. Nu ser ni, jag har liksom strukit under citatet, gjort en stjärna och satt dit en post-it. Här sitter ju post-iten precis vid det understrukna. Men gör ändå en stjärna vid det. Anledningen till att jag faktiskt gör en stjärna också, fast det är understruket och post-iten sitter precis bredvid, för att ibland stryker jag under fler saker på sidan, men som inte faktiskt är det citatet jag vill markera. Så då gör jag en stjärna vid det citatet helt enkelt. Här är ett exempel på ett citat. As he read, I fell in love the way you fall asleep, slowly and then all at once. Och det är helt enkelt så jag gjort i hela den här boken också. Så det är då ett sätt som jag gör när jag annoterar mina böcker, som jag nu har valt att kalla det. Jag helt enkelt markerar ut favoritcitat, stryker under dem, gör en liten stjärna och sätter dit en post-it så att jag ska kunna gå tillbaka och läsa citaten liksom. Ett annat sätt som jag gör när jag markerar saker och skriver saker i mina böcker förekommer framförallt när jag läser poesi. Och det är också ett sätt som jag faktiskt använder mig av när jag läser boken första gången, för att det inte alltid jag läser om en diktsamling. Och det är helt enkelt först och främst att jag markerar ut, jag har två exempel här. Den ena är The Princess Saves Herself in This One av Amanda Lovelace och Tillbaks av Åsa Eriksdotter. Det ena är då att jag helt enkelt sätter ut såna här små lappar igen. Jag vet inte om någon syns i den här, men det är små gröna där och rosa där. För att markera liksom dikter som jag tyckte om. Då sätter jag helt enkelt bara en post-it på sidan på dikten som jag gillade, som ni kan se här. Men det som jag faktiskt gör också när jag läser poesi är att jag så här ritar i dem. Se om jag har något annat bra exempel där jag ritat i dem, annars finns det den andra. Jag skriver i dem. Jag stryker under saker och skriver saker. Gör utropstecken och hjärtan och frågetecken och grejer. Anledningen till det är för att när jag läser poesi så det är väldigt, väldigt personligt. Det är väldigt nära liksom. Och då vill jag kunna gå tillbaka sen till de böckerna och känna vad de gav mig och känna vad jag kände då. Jag tycker att det är intressant. Så att mycket som står i dem är ganska så här personligt. Som just den dikten fick mig att känna just det ögonblicket. Jag vet på vissa ställen står det typ bara oj, aj. För att jag så här tyckte att det gjorde väldigt ont att läsa den dikten. Och att jag inte riktigt var beredd. Eller som här. Så står det typ så här: det är inte jag som är meningen. Då har jag skrivit under vi är meningen. Så att jag skriver också saker när jag liksom vill diskutera något med dikten typ. Eller när det är något som jag känner att jag vill säga om det som de precis har skrivit, det jag precis har läst, om det var något som jag så här, fast det här vill jag kommentera, då skriver jag till det helt enkelt och markerar citat även här då, stryker under saker som du ser här. Jag vet inte om det syns, men stryker under saker som jag tycker är fint. Och här är ett exempel där jag faktiskt har strukit under något som jag inte har markerat med en post-it. Det betyder att jag tyckte att det var ett fint citat och typ att det var det som gjorde dikten. Men att det i sig själv inte är tillräckligt bra för att få en markering typ så. Det finns egentligen inget system över det här, utan jag känner så här: shit vad bra, då bara tsch, får en post-it, stryker under, skriver något. Men mycket, om man går igenom mina diktsamlingar som jag
har läst, så ser de ofta ut så här liksom. Strukit under, ringat in, gjort utropstecken, skrivit saker och markerat liksom. Sen det sista exemplet har jag faktiskt bara gjort en gång. Det där är de två som jag verkligen gör. När jag läser poesi så skriver jag nästan alltid i böckerna. Om jag tycker att de är bra, tycker att de är dåliga, så står det nästan ingenting i dem. Och läser jag mina favoriter igen så markerar jag gärna citat. Sen har vi ett exempel med den här fantastiska boken. Om ni på något sätt har missat det, så är det här min favoritbok någonsin. The Night Circus av Erin Morgenstern. Jag har läst den jättemånga gånger. Men nu i förra året så bestämde jag mig för att jag ville köpa en ny kopia av den här. Så jag köpte den här. En sån här ganska floppy pocket. Som jag helt enkelt skulle läsa och gå bananas i, tänkte jag säga. Nej, men jag har markerat upp dels mina så här favoritcitat med små lappar. Och även då har jag ju, ja det där var ju ett dåligt exempel. Även då har jag liksom strukit under det och satt en stjärna vid så att man ska veta vad jag menar. Sen så har jag också, för tanken med när jag gjorde det här projektet, som jag ändå vill kalla det, det är att den här boken har betytt så mycket för mig. Den har fått mig att känna så mycket saker och tänka så mycket saker. Så jag ville få ner det på papper. Så att det jag helt enkelt gjorde var att jag läste, strök under, skrev i marginalerna vad jag liksom kände, vad jag tyckte. Om jag hade något som att jag ville ha liksom en konversation med karaktärerna liksom. Så att det står saker väldigt, på väldigt många ställen i den här boken, så jag liksom skrivit i marginalerna, som sagt, strukit under och skrivit mitt i texten. Och här har jag bara skrivit om den här, om det här perspektivet och hur genialiskt jag tycker att författaren har varit när hon har använt det här perspektivet i den här boken. För att jag ville verkligen få ner på papper vad det var den här boken gav mig. För att jag helt enkelt vill kunna gå tillbaka och liksom se hur den här fick mig att känna. Vad den får mig att tänka och reflektera över saker som händer och vad de har för betydelse för karaktärerna. Och det var lite mitt sätt att få vara med i den här boken. Att få besöka The Night Circus. Och ja, det här är en av mina, om jag säger, om det brinner, jag måste rädda typ, hinner rädda typ 5 böcker, då kommer den här vara med. Just för att det känns som att den här historien i sig är, betyder så mycket för mig, men just den här kopian har så mycket av mig i sig, för att jag har verkligen tagit mig tiden att sätta mig ner och känna efter och skriva ner vad jag kände. Och det har jag bara gjort en gång, som sagt. Det är väl det största projektet jag har gjort med att skriva och anteckna mina böcker. Och det finns väl kanske några böcker till som skulle kunna få en sån genomgång. Men det kändes viktigt på något vis att få göra det med den här boken. Att få ner mig i den här boken. Alltså någon som känner mig skulle kunna läsa den här och förstå vad den har gett mig och varför liksom. Och hur jag kände för den. Vilket jag tycker är väldigt fint också på ett sätt. Så det är några exempel, det är väl egentligen de enda exemplen på hur jag faktiskt gör. Vilken typ av liksom skrivning och markeringar jag gör i mina böcker. Som sagt, jag markerar nästan aldrig någonting för att jag såhär, åh, det här är en intressant karaktär som jag tycker är, gör spännande saker för samhället. Nästan aldrig något sånt, utan jag markerar saker som känns i mig. Typ. Om ni förstår hur jag menar. Sen så vill jag också säga att anledningen till att jag började skriva i mina böcker var väldigt mycket, om ni har sett videon som Ariel Bassett har gjort som heter An Ode to Broken Spines. I den så säger hon i princip att när jag
är borta så kommer ni att hitta liksom mig i mina böcker. Och typ så här, ja, nej, jag ska inte citera hela dikten, men jag länkar den videon där nere för att den är helt fantastisk och den öppnade mina ögon lite för att mina böcker behöver inte alltid vara perfekta, alltså perfekt skick, utan de är ju en bild av mig, vad jag tyckte var intressant och vad jag tycker om och vad det har gett mig. Därför har jag helt enkelt, efter att jag sett den videon, jag har sett den videon så många gånger, men efter att jag gjort det så har jag börjat skriva och markera i böckerna som jag verkligen tycker om, för att jag vill få ner mig i sidorna. Typ så. Ja, jag hoppas att ni fick ut någonting av den här videon och att ni fattar vad jag menar. Om ni har fler önskemål på videor som ni vill se, så får ni jättegärna kommentera det, eller skriva det till mig på Instagram eller vad som helst. Så ska jag försöka göra så många jag kan. Ni får ha det så bra, så ses vi när vi ses.